Då är det dags att debattera lite trafik med Jakob Dalunde från Miljöpartiets ungdomsförbund och Adam Schweiman från Liberala ungdomsförbundet. Ska vi bara se vad jag ska plocka upp dem. Tjena, tjena Adam. Tjena. Hej. Musse. Tjena. Jakob. Okej, vad ska vi då? Cityterminalen kanske. Hörrni, brukar ni samåka eller? Alltså jag sitter mest på tåg så det blir inte så mycket samåkande med i bil. Men själva idén med samåkning är jättebra. Alltså det viktigaste är om människor själva tar initiativ till det. Alltså man ser ju fördelen av att alltså dela på en bil kanske eller ha olika stordriftsfördelar. Men det upptäcker folk på egen hand. Jag tycker det finns människor som absolut inte kan ha den flexibiliteten och behöver ha en bil hela tiden. Och då är det många som är tvungna att åka ensam och det måste vi också förstå. Alla kan ju inte samåka, funkar inte. Jag kan väl tycka att det här är ett av de områdena där kanske det är upp till enskilda människor att göra det. Själva. Det vi som politiker däremot ska göra, det är ju att se till att den vanliga kollektivtrafiken fungerar bra och sen att vi ser till att det blir mindre trängsel på de vanliga vägarna för bilisterna så att det då blir enklare att samåka. Jag tror att vissa människor kommer inse att det är mycket bättre med bilpooler och samåkning och så vidare. Finns det någonting man kan göra för att kollektivtrafiken ska bli lite mer angenäm? Vi vill till exempel investera i alltså att man satsar mer pengar från det vi har gemensamt. Att lägga ny räls och investera i en ny tunnelbana och samtidigt göra den billigare. Och det är någonting som vi hellre vill göra än att fortsätta hela massbilismsamhället. Fast nu är det ju så här att det finns en värld utanför Stockholm. Jag bor i den världen exempelvis. Och det är ju så att man kan ju både satsa på kollektivtrafiken samtidigt som man ser till att människor som faktiskt inte kan åka, inte höghastighetståg eller tunnelbana, att de faktiskt har alltså möjligheten att själva köra i bil. Så att alltså bilen är fortfarande en del av vårt samhälle. Vi är ett jättestort land och då måste vi se till att människor har möjligheten att köra bil utan att ruinera sig själva. Och sen ska vi givetvis alltså uppmana, tycker jag, då till att det finns stordriftsfördelar, samåkning, bilpooler och så vidare. Men man måste kunna köra bil. Alltså vi kan inte bara strypa tillförseln av möjligheten, friheten att köra bil. Hoppsan, det där var ju snyggt. Folk använder ju bilar av ett specifikt syfte. Det finns ingen som vill sitta i en liksom trafikstockning bara för att det är bekvämt. Det där tror jag inte en enda sekund på. Jag tror att det finns oerhört många människor som sitter i trafikstockning och tycker det är kul. Nej, men man väljer bilen för att det är mer bekvämt i kollektivtrafiken. Det är helt övertygad om att det finns människor som gör. Jävligt härligt att åka med er, tycker jag. Jag föreslår att vi går runt och drar på oss knogskydd och så kör vi. Lite hedersamt slagsmål om saken.